fan? Är det inte nya tjejer som bor hemma hos bajbror? Tröttnar du på stanken, eller? Stinker lika mycket överallt. Du, jag hörde att det går något rykte om att du har varit i samtal i skolan om något olaga hot eller något. Och har inte du också? Häftigt! Eller ja, jag har också hotat ett par gånger. Alltså olaga. Har du? Ja, men det vet du. Du har gjort hur mycket som helst. Nej. När då? Men jag vet inte, du var i fjol när du var sjuk eller något. Fan inte jag. Jag var inte sjuk i fjol. Nej, men vet du vad? Håll käppen åt, eller? Var ska du då, nya tjejen? Vart som helst. Varför sa du inte det direkt bara? Vi ska ut i traktens största och bästa fest. Fest? Ska vi? Ja! I'm a man.